I Halmstad spelar en kille med en hel del rutin också. Christian Järdler säger så här inför premiären. En jättekul uppgift för oss. Jätteinspirerande att få komma hit direkt. Och det ska ju, som vi hört, vara slutsålt. Så att det är jätteroligt. Vad kan vi vänta oss av Halmstad den här säsongen? Att vi vinner fler matcher än vi gjorde i fjol. Vi har haft en bra försäsong, fått ihop laget på ett bra sätt, fått in nya spelare och haft tid att spela tillsammans, tycker jag. Så att vi ska vara ett lag som är jobbiga att möta och som spelar en bra fotboll. Ja, det går att läsa i dagens matchprogram om inte annat att Jens Gustafsson, tränaren, har sagt upp som målsättning att ni ska vara jobbiga att möta just. Vad innebär det? Det innebär ett hårt arbete av hela plan från samtliga spelare och att man framförallt gör det tillsammans. Och det har vi jobbat mycket på och det är vi bra på. Så det är något som jag tror att blir en av våra styrkor. Hur gärna vill ni förstöra festen för 12 000 åskådare här idag? Väldigt gärna. Det är oerhört viktigt för alla med en bra start. Så att, vi går absolut för att vinna den här matchen.